Turen börjar ungefär helt och hållet vid att vänja till turen som jag har kungjort. För jag ödlån i förrige, var i utvarpe och neton. Och nu är det klart. Jag finner här kontonummer, att man kan flytta pengar nu. Här är långt kommer några pengar. Så det är inte gärligt utan jag har gjort nekvitt det. Och jag har lärt av undan för någon upptök. Och inte att det inte nekvar, men okra. Jag har trimmat mig näsvaren. Så det var det fornøyelig til tikkene. Hvis man skal sammenlukne vidt det som vi har den. Jeg er ferdig en lengre tur. Jeg er ferdig at prøve uttalen. Vi har gått uttalen til nere. Hvordan vi klarer å bære, hvordan lengt. Og jeg har en bil som er 2-3 kilo. Så får jag en part av avon. Bergen når vi fjalla småtterna. Det är fjallhuset. Vi är Otranhus av fjallon. Och härifrån är jag en här runt. Och inte så att det här. Jag ska tvåta drone upp. Jag gör det kan jag gå av mynter och så fantastiska veckor och gå av turen. Så får det räkna. Men det är bättre. Han Rosote, han är alltid akkurat eika vi. Man må inte blöva. Det må inte sätta några vägen för att få gå bojlut. Så jag har vi eika bara att täcka vi. Det är som det vi nu är så vantat. Det är alla finaste väver. Så fick jag bortsett från räknon. Så fick jag runt till att jag får räcklar och igen först. Det här har vi köpt till dronerna och det är det framför mig. Här är räcklar och väst. Så det här ska nog bli en fin tur för det. Det har varit en blandning av drickvån sjönvarpe och Turosota och forskjellig och färra frasök. Blanda bom. Och hoppas att ta mig. Det är crosskil. Det var gammalt att kvilla här då man för några fjäll. Men det är inte längt från vi ännu. Och det har nog varit att man har kvällt här till att man att det tar man kommer nog så längt ur Moa. Det är så vävren kommer helt norr om Vansör. Nu är det inte någon grund till att kvilla här. Lenti är så blött att jag har inte upplevt det så blött. Det är inte töss att ta gänka. Det är lite äsne. Jag ligger äsne käven ner i kvar i Chile så jag har något att gänka. Det är nog i bräckorna. Onkelstjärne. Och här framför mig här är äsne fullt. Och ja, här ska man vara värren. Ja, det är vidare kvart runt det här. Jag har kvart runt det, men jag får gå se och släppa mig roman efter antagligen. Då kan jag inte riskera att bli allt för vatten. Det lär göra mig skeja. Du tar mig till bättre. Jag räknar också vittla. Vi stannar här vid Onna Elfrost nu. Ja, inte den där nere och det tog jag att hon frustrånga. Det stod en för det kälti och det var synt onökt du vet. Så jag nog visst alltså nog stolt. Jag kunde veta att utan jag faktiskt skulle kunna peka ett kälti men jag vet inte hur kälti blev väck. Men det är så hon det är nog gär hit som alltså att hon kommer ner ur jorden eller där. Aj. Och hvis man teker hånden ner i meteren så kännes det en flägg och hvis man teker gör det samma om sommaren så kännes det kallt.
Turen är blivit långre och det ska filmas resten nu. Flyga oss vid drone. Och men jag flyger vid drone och filma så har vi inte också om eller hukt att då är ju stor så här må onkel tilltag sättas i verk. Så ska blå vatten. Det då är steinarna men där är då här är runt där. Det är för att gänka alla vägen igen fram vid ånden för inte att blå vatten. Jag vill ju nog nöjter till. Du vill inte låta mig ur. Då är det färre ner fram vid ånden hinner vägen. För jag släpper från att köra med vatten. Man ska låta mig ur. Jag ser regnar kommer blå helt stora. Och alltså är det så vitt fyrig av lente och delar som är här. Samlas näkva kav och tar det stojar och så blir vi einar stora. Och det är huset vi ser eisen är. Vad är det här? Här ligger en i ånden. Och hon har kommit så här ska fyrig och rent i ånden. Men här är det eisen, här är näkva hus, Bergsejehus och Fjallehus. Här uppe ständer ett. Det är så avfattelig nu nästan. Jag vet nog onkel som alla så har bytt upp åter men fick inte live till det och TV nog var mest ta och väveren inte kommer och det inte var gott samband så det är väldigt gott att haft ett hus här. Nu är det bant vi byggt ut nästa vansörar i bant hemma för här. Och det är tre andra fjällhus här, Norra fjällen. Som hette Eite norran för hesa onna så Eite resten av fjällen. Och här uppe här är som heter av flöton. Här står eisen ett hus av flöton. Nu är så att det är han som heter skolan av flöton. Det är inte det samma. Det här huset är eisenfär. Så som omståndare blir bättre att geva och ära matar rötja sägen så är fällhusen är. Det har sjön och funktion som det heter då. Nu får det knappt. Fyrforsör. Ja, det är en tryckvärd tur än i hemant. Och det är... Det tror jag att det är väl så einar över stora. Det är blätta gänka. Olja blätt. Alla vägen och... Det är inte så långt. Jag vet inte. Helt inte skonta mig. Jag finns mer inne vid småtten. Och i fjällhusen. Så det är inte... Det var inte akkurat med i alla, men... Jag har livet i corona och några dagar haft några feber och... Jag var snäck på om skulle färra ända turen, men jag har glätt mig så näck och... Och det var vänlöst att hålla mig åter hemma. Det var inte fri ramar, jag fick samla mig om näka. Så det var akkurat samma. Affärer och... Så jag har ju förbindelser till det som äger småtterna. Så jag fick lant mig in här. Aldrig för just det här bara något. Så är det väl för till att föra vad jag i morgon. Så har inte grund till att leka i. Så är det från samräkning. Och i kväll och allt upp till middag. Att det tar man sig. Av fjällen bor tvär hultekaner. Andre bor i Tormansjek och hon bor i Husajek. Hon är här. Det här åtta en finnan stack och så han i Husajek där sig söknet. Lejan och då bor här kallar det då. Att det bor tänke. Och säger man något sånt en stack så är vi stasjen och John. Reiheim etter. Vi er noen. Så la oss vel han søvann, men det gikk hun ikke vel. Det er hun for rennende at han var. Og fenket han utenfor Sandtås kyrkj. Pakket ut til borster, det satt hans ønta trøttel her i god og kyrkjan. Så vi falt i heiden alt.
säger man så så skrattade han ärmen av. Och hon fick kärtan bolen. Det här kan man så allt för och läsa i kvägen. Boile. Bland omma sig. Och så kom från Anchman och det här var det runt Kroino. Ja. Nu kommer nu fjällasmåttarna. 8 hus. Det bättre så är bimmer. Då säger här annars. Jag vet det blev så sent allt det blev. På en ju var färdig 12 morgon. Jag och en annan packade med allt. Och han är packat och köpt och klart affärer och så läste han sjukur och jag vet inte, ganska helt frisk från corona som akkurat vi har haft. Så menar inte vara men så nu var det ju se. Det forskjellige cowboyløsner. Ja, man så. Så var meningen kommer bara. Det alldeles. Men det var så rosot allt är för att det var ingen chanser. Jag var så spänt att alla tog in och det bara inte till att avlösa i rönt forskjellet och också. Det har löst sig inte. Det var rätt att göra och färdas det. Då klockan blev nog så nej och så blev det långt jag gick ner och när vi tog bättre hej för att säga att det kunde vara gott det ha be om. Jag får lite till fjällhus. Så nu sitter inne här så kan du köra med och video och få mer äta och slappa av. Så det ska nog bli för nästa slags. Jag finns mer söndagsdöra vi. Pulled pork. Väldigt gott. Ständer. Du ska bara fylla i här, jag syns inte. Vattnet. Jag syns inte boila av vattnet. Ständer 8 minuter och så är det söndagsdöver. Det är lite. Jag prövar flera avsnitt. 12 år. Men det här är så nekva för när det bästa. Si skvärja och köpta. 4 en. Jag har funnit det att kostera för avskär. Om man ska betala skatt och jag vet inte vad det är. Jag lyser vi sån. Det är kanske inte blåda en helt vittla lysen som tar så. Själv har betalt. Och läs. Vatten och här. Röra som dröj. Men för dem jag har betalt så ska jag inte smejas vi har fortälja till att det är så nekva för den där bästa. Norskt alltid det. Norskt flagga. Jag vet inte hur det är. Ja, kan man bara det rätt där. Och jag vet. Anna låta. Jag var om 16 år. Så jag är då tro på det. Visst inte jag skulle göra av med och jag vill också om att jag hade ju det värt henne som med är det något som jag hela är det var något som man kunde funnit på. Och så var vi ju granska med själva och granska vad det är att jag det för näka och jag halt mig att komma till en ny stor om för att det var som hände som är. Och det är att ta jag växte upp i en tryckonheim vi nekvån tradition och gåen tradition och
traditionen som kanske hade varit åren till eisen ja, från Taimon. Föräldrarna till Taimon och så till föräldrarna till mer. Och så åter till Ockona. Sommar i Hodgeheiman och så sätter man äpplen ner i häste och för fjall och allt det gick allt i ring och så kom jul och nyttjar och så sträckte allt vad gör ja och så från en när man fann skola så från en flotch till den nästa flotchen var efter och allan vägen jök någon så visste jag kvärt skulle det hända. Skolan var reisen går på den måten att vi hade då först schema och fasta lärare. Men då jag så blev 16 och för ur skolan ta rikka inte mer att jag med. Då jag tar var allt då skulle jag finna till att någon själv då hej inte så här traditioner. Hetla med att och jag får jag kom i några ordroster att ja. Jag tror att det var så för det där och inte visste jag som man skulle föra så ja, men det kom slagsmål och i fällskap. Och det vi huxar nek om att ta varta bara så läs. Och det var nek för som kanske det var snäck men det var onkel som var slagsbröder. Och hej det var ju det. Hej jag har just det och det. För onkel och det och just det och det som jag gjorde så. Så hej över dömt och sätter fångs. Så jag loven stramma och det självande gott. Man inte kan gå runt och härlig. Men det må nog vara nekver. Dronjer, vi ADHD, som enda med olokkedor. Så det har stått att støyra seg. Og her er ikke nødt til hånd om det. Det er nært med å huske han om. Om hvordan heldig jeg har vært. Og den herskaper som i det kan så helt skjemmelukne at vi tar som hver tog. Da fikk man neven av kassan eller akkurat og så lå på hinner på og så var det lort av servingar eller akkurat. Det var ikke sånn forferdelige råd i herskaper. Det var mer forståelse av ja, men at det her er han er jo ikke så nevnt, la meg helter at han få en chans som jeg så fikk. Det blev så veldig så heldig jo rett. God vilde da så at jeg fann henne gåa kån og så gifte meg henne og så fikk vi okkara tradisjoner. Så kom jeg inn på tammatan at klara meg. Vi er gjerne min egen tradisjon. Eller okkara egen tradisjon. Så jeg har vært ryggelig av sin knar. Ja, det er bare tar tankene som jeg gir. Vi er smått og nåra leia og moa i. Jeg vet ikke om tankar at det er morgen. Men, ja, det ble så alvorligt kanskje flere har lukket av, men du må ikke glemme at flere penger og kontonummer som kommer under her ångstøen, ja. Det er øyelig viktig å stole at du har det for landet. Og å stole mer ut som er alle mer vi er ferdig opp av Kilimanjaro fyrstferie neste måned og så ferie til Aconcagua neste år. Og her blir det som en film og gjør om som for å vise som for å kunne og vise om at jeg har det. Så det er verste stolen. Det var något.